Jag har en fråga också. Ja, kör Pierre. Jag lägger på dina buddhistiska munkkläder. Har du någon där röda gula, har du någon symbolisk mening? 其实这样的这个我们这个生意呢，以前2500多年前，当时释迦牟尼佛就是佛教的这个祖师，他对衣服呢，就是有出家人跟那个在家人有些不同的衣服呢，就是黄色啊、红色啊，有这么几种颜色。后来这种颜色听说到汉传佛教的时候呢，因为汉传佛教以前的那个汉地的国王的这个衣服呢，也带有黄色，就是所以当时说不能穿黄色。然后汉地的国王的大臣的衣服呢是红色，就是他就不能穿红色，所以汉地呢就是说是比较青色，就像他穿的是那个是后来改造的，就是我的这个呢衣服呢就是一直是印度就是传来的这个没有改造的衣服，就是刚开始这样的。Buddha Shakyamuni, som är den Buddha som har en lära som vi känner till idag, han levde ju för 2500 år sedan i Indien, och han hade vissa föreskrifter för hur munkar och icke-munkar skulle klä sig, och det som var olika. Men sen när buddhismen kom till Kina, och det var alltså med rött och gult på det sättet. Men när buddhismen kom till Kina så var det bara, så hade kejsaren gula kläder, och det var bara kejsaren som fick ha gult. Andra människor fick inte ha färgen gult på sina kläder. Och sen kejsarens ministrar, de hade röda kläder på sig. Och inga andra fick ha röda heller. Så därför så har de kinesiska munkarna, som kameramannen här, han har gråa eller beigea kläder. Men i Khenpo, de kläder han har, det är samma kläder som Buddha Shakyamuni ursprungligen hade i Indien. Så det är därför buddhistiska munkar har de kläderna, samma som